Tjena! Tjena på Amat där, och idag hade jag tänkt att betta lite på CSGO Cell som ägs av Joel Karl HD. Och jag vill bara tacka Joel Karl HD för att han gav mig de här skinsen helt enkelt som ni ser här. Jag hade tänkt att trada de här skinsen och de här fyra nycklarna till en kniv. Och inte bara det, utan jag kommer även försöka trada till en annan kniv som jag kommer ha giveaway på. Ifall ni vill ha typ 2% bonus på när ni lägger in på det här i er trade, så skriv då in csgocell.com efter ert namn på Steam, precis som jag gjort här. Så får ni 2% mer när ni tradar. Och kanske inte jättemycket egentligen, men desto mer skins du har, desto mer profit går det typ. Och det som är nice med detta är också är att de om ni ser här, så de tar med stickers också. Så ni ser, ja, ni ser helt enkelt, de plussar på stickers, vilket är asnice. Så att ja, jag tycker det är jävligt gott. Och sen kan ni även gå och checka in deras Facebookgrupp och Twitter då, och även Steamgrupp. Och Joel Karl är då jävligt rik, som ni ser här då. Han har riktigt många knivar. Och vi kan gå här också till Al. Han har flera bottar också, det är helt sjukt hur rik han är. Den kniven jag hade tänkt att fixa mig är den här. Det är en flip knife doppler då, factory new, så att det är nice. Och sen hade jag även tänkt att fixa mig en giveaway kniv då. Och jag har faktiskt tänkt att ringa Joel Karl på Skype nu faktiskt. Han svarar inte. Innan ni börjar trada dock, så kan ni klicka på er profil här uppe och sen gå till trade offer URL och skriva in er trade offer URL då. Vad hittar man den då? Jo, då har Joel kodat en sån cool knapp här, så man klickar direkt där och så kommer han direkt till sin Steam community URL. Ja, en riktig kodare helt enkelt. Klistra in den där, update, och sen kryssar ni ner sidan. Eller nej. Och sen är ni redo att trada helt enkelt. Och som sagt, har ni CSGO Cell i ert namn så kommer ni även få 2%. Som vi säger, jag har plus 2% bara för jag har CSGO Cell i mitt namn då. Men jag tänkte bara föra in de här go-grejerna då. Jag tänkte faktiskt dra in de här också, för jag känner inte riktigt för att ha de här grejerna. Och sen så tradar vi. Vi går till All här, för jag har redan bestämt en liten kniv jag vill ha. Nej. Alltså jag hade ju världens finaste kniv här. Det var en fucking flip knife doppler, helt seriöst. Det var allvarligt en sån, fast doppler. Alltså doppler, det är fan det snygga skinnet. Men vi tar en sån här då. Och ja, ni klickar bara på den. Och som ni ser, ni kan inte klicka på de som är lite mörka, utan ni kan bara klicka på de som är ljusa här då, som ni ser. Men det är, ja, ni fattar antagligen det. Och sen så väljer vi en kniv då som jag tänkte ha giveaway på då. Kanske, ja, ska vi köra en låda typ som giveaway, helt seriöst? Vad skulle mina subs uppskatta, helt seriöst? Nej, jag tror jag bestämt mig nu, jag tar en giveaway på de här Shadow Daggers Stained. De är fina alltså, de är fina. De är skitfula, men ja, vi kör så. Det är bättre, det är ändå en kniv. Det är två knivar till och med. Det är två knivar, så ni får vara nöjda med det där. Sen ska jag undra mig då med lite andra skins här. Jag tänker mig men jag känner mig kanske för att ta det där skinnet. Nu ska man bara ta lite små skins nu. Rekommenderar starkt. Jag typ tar den. Den där är dyr. Hur fan kan den kosta 60? Det är helt sjukt. Ja, vi gick inte exakt så här. Ni ser att jag lägger in mitt inventory för 202, men jag får tillbaka 202,21. Så att det är inte exakt, utan ja, det blir liksom, det är svårt att få det exakt. Men det är jävligt gött ifall ni vinner på jackpot eller något sådär. Så är det bara slänga in alla skins ni fått och sen bara fixa de skins ni vill ha enkelt. Och sen klickar ni bara på trade. Och sen väntar ni en liten stund. Och det står även att det kan ta typ 10 sekunder. Så det är lång tid, men det är värt att vänta helt enkelt. Och ja, men alltså du skämtar. Ja, vi klickar på trade. Och yes, det tradas nu äntligen alltså. Man måste vara snabb på den hemsidan. Men som ni ser nu så förlorar 0,24 cent då. Så det är inte mycket, men det är det man får ta helt enkelt när man
Kör, så gå in på Steam här och så kommer ni få en liten invite här från Joel Karl. Hejsan Joel Karl. Här, link to trade offer kommer det komma upp om ni har gjort rätt. Och sen klickar man OK. Och sen är det bara att bekräfta. Och jag litar på CSGO-cell, det gör jag verkligen. Och acceptera byte. Och för att sluta med detta byte måste du verifiera det med Steams mobilapp. Okej. Så, efter lite strul och sånt så har jag äntligen kommit in i CS här nu. Och som ni ser, jag har mina skins här. Och det var något så här lag typ när jag skulle acceptera trader på mobilen. Men nu har jag det i alla fall. Så kniven jag hade tänkt att ha en giveaway på då är ju den här Shadow Dagger då. Och ja, Stained helt enkelt. För att vinna då helt enkelt den här Shadow Dagger Stained, så är det bara att kommentera "jag vill vinna kniv" i kommentarsfältet. Och sen är ni klara. Ni behöver inte like videon, ni behöver inte ens subscriba, utan "jag vill vinna kniv" och sen är ni klara. Tack Joel Karl för att du gjorde den här videon möjlig. Det var allt för mig, hejdå.